Visst är det tuffa tider, det har du säkert hört. Allt rasar, banken är i kris. Fastighetsmarknaden skakar. Euron är instabil och på toppen av det hög arbetslöshet i hela Europa, inklusive Spanien. Vi är väl medvetna om detta. Men visste du också att turismen till Spanien har stadigt ökat sedan 2010 med över hela 20% under den här perioden? Faktum är att Spanien har flest turister i hela Europa. I ett globalt perspektiv så är det endast USA som har ett högre antal turister per år. Mycket av den här succén beror till stor del på det attraktiva Costa del Sol, där ökningen till och med varit ännu högre. På ställen som Marbella så är förklaringen enkel. En lång tradition av turister som kommer tillbaka år efter år, nära till allt, samt det faktum att Marbella är ett av Europas starkaste varumärken för turister. Det är därför som turister, celebriteter och politiska toppledare väljer att komma hit. Okej, vad är det då som lockar? Jo, lyxiga resorts, beachclubs och, för att inte tala om, det bästa klimatet i hela Europa, 320 soldagar om året. Och på toppen av det, ett suveränt utbud av sportiga utomhusaktiviteter. Bland annat 125 golfbanor och en social livsstil som slår det mesta. Ingen har givetvis kunnat undvika krisen helt, men Marbella är annorlunda än resten av Spanien. Marbella är inte beroende av den spanska ekonomin och är alltid det första stället att återhämta sig. Nu kommer någon att säga, men finns det inte tusentals lägenheter som är osålda och som står tomma? Absolut, men i andra delar av Spanien. I etablerade områden som Marbella så överskuggar läge och kvalitet kvantitet. Jaha, och hur är det med prisraset? Priserna har rasat kraftigt. Några drog dock fördel av det. Och nu stabiliserar sig priserna igen. Hur ligger det då till med alla dessa bankåtertagna och stressade lägenheter? Det beror lite på hur man menar. Om man med det menar att köpa en villa nära stranden till ett mycket lägre pris? Nej. Men menar du att köpa rabatterade lägenheter i bra lägen till väldigt förmånlig finansiering? Då finns det fortfarande några kvar. Visste du att från Marbella är du nära till några av de mest underbara och spännande platserna i Spanien och kanske till och med i världen? Bland annat den historiska staden Córdoba med sin spännande arkitektur. Sevilla, den vackra staden med sin tradition och romantik. Granada med sin historiska Alhambra som närmaste granne. Sierra Nevada, ett himmelrike för utförsåkning, bara 2 timmars bilfärd från Marbella. Allt detta på behagligt avstånd. Medan de dåliga nyheterna har rapporterats så har vi sett följande utveckling. Nya vägar, en tunnel har byggts under hela San Pedro, Malagas flygplats har byggts ut och är nu nummer 3 i Spanien, redo att ta emot den ökade tillströmningen av gäster. Ny järnväg planeras, strandpromenader och vandringsleder byggs ut. Malaga stad genomgår en total uppfräschning för att möta morgondagen och inte minst en ökad efterfrågan på bostäder både från investerare och semesterfirare. Faktum är, Marbella är den snabbaste biljetten till sol och värme, det är geografi. Ingen kris kan ändra på det, vilket den ökade tillströmningen av turister visar på ett tydligt sätt. När vi säger Marbella så ser vi ett ställe fullt av möjligheter och den ljusnande framtiden är vår.